Kul att ni alla är här. Hur många är det? Alla hade varit röstet, eller? Ja. Fan, alltså, jag undrar hur det kommer gå det här valet egentligen. Alltså, jag undrar vad som kommer hända. Jag undrar om Linda Bengtzing, eller nej, hon heter inte det. Linda, vad heter hon? Rosing. Bra, någon som är med. Om Unika Partiet kommer vinna. Nej, men det skulle vara skitkul att se hennes tal när de står där som statsminister och bara... Hej Sverige. Och framförallt världen. Jag heter Linda Rosing. Och jag är väldigt glad över att vi lyckas få in vår första och viktigaste valpunkt. Krogdiskrimineringen. För nu är det så att alla kan komma in på krogen. Och det är någonting som... Ursäkta mig. Står det rätt? Är du säker? Okej, som jag sa, det är någonting som hjälper ekonomin. Ni vet vad det är. Okej. Okay. Skulle inte riktigt. Jag tror det är så det skulle låta, ärligt talat, det skulle vara väldigt kul. Och folk som sitter där bara, shit, jag kommer inte rösta full igen, alltså. Kan stå där och bara, så tycker jag att vi går med i EU. För det kommer gynna oss allihopa. Men vad säger världen och Sverige? Men alltså, det är så intressant, för jag höll på att kolla, det är så jävla mycket valsnack nu. Jag snackar i och för sig också om det, men alltså, jag höll på att kolla på Insider med Aschberg. Och så hade de så här reportage om Sverigedemokraterna, vilket jag vet inte varför. Bara, de här är idioter, fast vi måste reda på varför. Och man bara, varför? Skitsamma, de är idioter, låt dem vara. Hur ska du frågasätta skiten? De är efterblivna, fan. Det är inte precis som de går fram till en handikapp och bara, varför är det fel på dig för? Låt dem vara, de är handikappade. De har också sin rätt till handikappparkerat, fan. Nej, men, och grejen är så, de höll på intervjuer den här snubben och han bara, men varför är det så viktigt för er just den här invandrarfrågan? Han bara, ja, men för att svensk kultur, det ska behållas och liksom Sverige ska vara svenskt. Och man bara, okej, svensk kultur. Jag började tänka på det, vad fan är svensk kultur egentligen? Och så började jag tänka på svensk matkultur. Potatis är inte svenskt. Det kommer från Chile eller some shit någonstans i Sydamerika. Och pasta, det är italienarna som har patent på den även. Så när ni käkar makaroner och köttbullar, bara, jag är så jävla svensk. Nej, det är lite italiensk just nu. Så det är inte så jävla mycket som är svensk med hela grejen. Och just det här, jag blir så här orolig egentligen. Hur skulle Sverige se ut om det bara var svenskar här? Svenskarna skulle vakna upp en vacker dag och bara... Fan vad skitigt det har blivit överallt. Och vart fan är alla taxibilarna? Om det är sant, vad fan, det är de enda jobben vi snor som invandrare. Det var deras stora grej under 90-talet. De kommer hit och de snor våra jobb. Vilka jobb? Hur många svarta banktjänstemän har ni sett? Någon? Har någon sett en överhuvudtaget? Nej, inte jag heller. Och jag är kvoterad på mitt jobb så jag vet vad jag gör där liksom. Jag kör typ in mig i limo och så här huvud och okej, in. Nej, men vad fan, det är inte bara det. Det skulle vara konstigt, vad fan. Jag vill inte gå och beställa en kebab och bara... Och en kebab med bröd. Ja, det blir ju 35 kronor. Men... Känns inte rätt. Jag vill att Ahmed ska stå där med sina flätor och servera mig. Förstår du vad jag menar? Han är skyldig med... Nej, men det är inte bara det. Alltså, jag har tänkt på många grejer. Så som Ahmed sa... Det är inte samma sak val i Afrika som i Sverige. För här har vi koll på att folk verkligen går och röstar. Förstår du? Till och med komikerna kommer och bara, alla röstat! Ja, det är bra. För ta ert ansvar. Afrika står presidenten där och bara, I would like to first and foremost. Thank the people for voting for me. My first point is to kill all the Tutsis. The Zulus, the Bondingos and the Mlingos.
Ja, men jag blir, alltså, en Nelson Mandela, Afrikas enda kända president. Och han satt inne halva sitt liv, om inte mer. Kom ut och bara, hello people. I cannot see, but we will make changes. Fan, tänk om man behövde vänta 50 år på att få en vettig president. Det är typ som så här, stackars påven, vad han nu heter, den nya liraren. Nej, han måste vänta till pensionsålder för att börja jobba. Jag går igång pension nu. Jag drar till jobbet. Nej, men det är sjukt, för men det är verkligen så. De står och snackar om bara, för jag var vegan under valtiden och fan, alltså, det är också så här intressant, för typ en plansch. Vote on me, cause I have money. Fuck everybody else. Och det är så, för grejerna, han står där, han blir president i slutet, bara, thank you people for voting on me. I'm very proud of being your president. Och som man ser folk i publiken bara, did you vote? But no, I did not vote. How the fuck did he become the president? You don't even have papers and pen. How are we supposed to vote, you asshole? Tack. Det värsta är att det svider som fan för de andra komikerna nu, alltså. Fan vad kul. Nej, men men jag hade tänkt avsluta nu. Jag ska gå iväg snart. Men jag hade tänkt avsluta med, jo, men jag måste. Jag kan inte bara stå här och spy ut grejer om hur knas det är i Afrika. För det är faktiskt bra där. Jag har kommit på en grej. Nej, men jag har kommit på ett sätt att vi kan marknadsföra Afrika. För att, ärligt talat, det finns jävligt många välfärdsproblem i det här landet. Eller över världen. Det är, vi har anorektiker, vi har bulimiker, vi har folk som har för många tv-kontroller och inte vet vad man ska göra av dem. Skicka dem alla till Afrika. Förstår du vad jag menar? Nej, men seriöst. Skicka dem till Somalia om du har problem med så här typ mat. Åk till Somalia, kan gå runt där och bara, I don't want to eat because I'm fat, but I want to eat you shit! You are out of your fucking mind! Now here's a piece of rice, enjoy it! Enjoy it! Seriöst, så, typ som folk som är utbrända, det händer ju nu när solen försvinner, svenskar blir helt dum i huvudet, men jag var inget bra. Solen är borta! Hur ska jag leva nu med tanke på att jag är så jävla blek och nu är solen borta också? Nej, men seriöst. What the fuck is the problem? Jag är utbränd. Varför? För jag har ett jobb. Och jag har pengar och jag har mat och jag har lägenhet. Och det är så jävla jobbigt.